blir hellre jagad av vargar. Jag blir hellre ensam än dum. Jag blir hellre jagad av vargar än älskad av dig. Det var slut. Ännu ett spår från Åsa Stjärnstrand. Jag sa det, den kan jag. Det är B-sidan. Det är B-sidan, ja. Det här var den långa versionen. Och jag blir hellre jagad av vargar. Ja. Mm. Vargarna är vakna på natten. Det är då fullmåne. Det lyser vargarna. Det kryper omkring. Ja, de springer runt och jagar små höns. Sen är det då ugglan där är också vaken på natten. Mm. Och Bert Åke Varg spelade ugglan i Från A till Ö. Barnprogramsen. Kom och skriv mig det på näsan. Ja, ja, just det. Just det. Kanske det hade varit en mer passande melodi. Kom och skriv mig det på näsan. Ja, just det. Ja, kom och skriv mig det på näsan. Fortsätt. Den som vågar. Där får ni poäng. Bra. Så. Så elegant, då tar vi...